Att vara sponsor till Årets Kock, det är inte fullt så enkelt som många tror. Eller vad säger du, Magnus? Nej, det här var ju mer jobb än jag hade räknat med. Det är ju 900 portioner, så det är en del lök vi ska skala och hacka, men det tar vi sen. Så lägg ner kniven och kom hit nu, så snackar vi lite kött istället. Ni på Scan, ni har ju valt att sponsra Årets Kock. Varför gör ni det? Scan är ju som du vet ett välkänt varumärke. Men vi finns ju främst i matbutiker och vi ser ju Årets Kock som en möjlighet att få ut det svenska köttet mer i restauranger och skolor. Och ni som kockar, ni är ju verkligen förebilder och opinionsbildare för kött och matkonst. Och därav har vi valt att sponsra Årets Kock. Och du själv har säkert provat en massa härliga råvaror och ätit många goda middagar. Är det någon speciell där som du kan berätta om? Ja, det har jag faktiskt en i närtid. Jag var för några veckor sedan på Griffins Steakhouse och testade vår innovation rapsgrisen. Det var en smakupplevelse måste jag säga och jag tycker personligen det är synd att det inte finns så mycket griskött på restaurang. Så jag vill gärna slå ett slag och även Scan vill slå ett slag för svenskt griskött på restaurang. Magnus, vi har väldigt mycket att göra. Mycket mat som ska tillagas. Jag kilar vidare till nästa kök och du kan ta tag i tilltugget. Jag tar givetvis och skär upp lite korv. Tack för hjälpen. Tack så mycket. Lycka till. Hej Christer. Hej. Här står du och förbereder. Ja, det är väl lite grann min roll här att se till att skicka in bra svenska råvaror från svenska mjölkbönder. Du har tagit med dig en massa. Jag tog med mig lite grann faktiskt. Har du någon favorit? Ju mer jag jobbat med Arla, ju mer jag inser jag att grädde och smör klarar man sig inte utan. Så det är väl därför jag har mest av den varan faktiskt. Jag har massa favoriter här, men jag väljer en så blir det smöret då. Ni på Arla har ju varit med från start i tävlingen. Ja, jag skrattar på här lite grann. Det är okej va? Ja, kör på. Ta lite till. Vad blir det? Ja, matinspiration är ju faktiskt i Arlas DNA. Och vi brinner alldeles oerhört för att hela tiden jobba med den frågan. Att vara hela Sveriges matinspiratör är vår ambition. Och därför är det helt naturligt att vara med i Årets Kock. Här hämtar vi inspiration från både jury, vi hämtar inspiration från deltagare, från samarbetspartner. Så det är helt naturligt och det ger oss väldigt mycket tillbaka. Vad tror du är styrkan i den svenska matlagningen? Den svenska matlagningen är idag på en helt fantastisk nivå. Och jag tror styrkan är att vi idag har en riktigt vass elit som är i världsklass. Men också att vi har fått upp ett breddintresse kring mat som jag tror aldrig har skådat tidigare. Det har nog Årets Kock varit med och bidragit till också. Såsen puttar på. Jag ska faktiskt sticka iväg ett annat kök och steka på köttet. Har du tillräckligt med det här? Och så fäller jag på lite mer grädde och så kör vi. Okej, kanon. Tack så länge. Hej Fredrik. Hej Anders. Det är ju så att många tror faktiskt att ni på Spendrup bara jobbar med öl. Men ni har ju en massa härliga viner också. Ja, vi har ungefär 450 viner. Vad har du här till exempel? Det här är en australiensare från svalare delarna strax utanför Melbourne, en Cabernet Sauvignon. Trevligt. Mm. Den passar säkert alldeles utmärkt till matlagen här med biffen. Om du slår på en 2-3 halva flaskan kanske. Där blir alldeles utmärkt. Jag måste passa på att fråga dig nu när jag ser öl och vin här. Vad dricker du helst till maten? Till det här ska jag ta i rödvin. Men före och efter maten och därefter tar jag hellre en öl. Ni har ju samarbetat många år nu med tävlingen Årets Kock. Varför väljer ni att göra det? Det är för att kunna följa utvecklingen av svenska köket och kunna ta fram nya produkter som passar bättre. Ett exempel är Visto Lager som vi tog fram tillsammans med Årets Kock förra året. Och som har gått jättebra. Ja, den här ser ju riktigt trevlig ut. Den blir man ju sugen på. Men jag måste ju tyvärr då jobba vidare med maten. Men jag tar en öl så tittar jag på det så länge. Orättvist är det. Hej Stefan. Hej Anders. Trevligt att du är här. Tack. Electrolux är ju sponsor till Årets Kock i år igen. Ja. Varför är det så viktigt för dig? För Electrolux det har alltid varit oerhört viktigt att investera i nya talanger inom restaurangbranschen. Och det finns inget bättre än Årets Kock för att kunna göra det. Den andra viktiga tillfället för oss också att kunna marknadsföra Electrolux-koncernen som ett företag som är marknadsledare inom både hushållsapparater men också inom professionella utrustningar. Vi kockar ju väldigt glada att ni tar fram sådana här härliga nya produkter. Tack. Jag kan gissa mig till att du har fransk bakgrund. Det har jag. Och ni är fransmän, ni älskar att laga mat. Har du något så här lite speciellt recept du kan dela med dig av? Någonting som egentligen är oerhört enkel är att laga mat crème caramel i en Electrolux ugn. Det tar 30 minuter och det är ett bra sätt att imponera på sina vänner. Och det måste vara en Electrolux ugn för att göra detta? Det måste, annars det fungerar inte.
Okej, okay, så de som inte har det bland publiken nu, de tar kontakt med dig ikväll. Precis. Och så kan de köpa, finns i salen. Kan de köpa en sån genom dig. Det är ju helt lysande. Vi väntar på köttet i ugnen. Timmen tar det cirka. Vi går och tar en kopp kaffe och snackar lite innovationsbusiness. Kanon. Okay, no.